30 nol nio eller 50 nol åtta titta en på seligar en röd sex gula och två blå godis pengar så har vi total har vi ett sex och två så har vi nio stycken då. Du skulle ta en godispeng från utan att titta. Så vad sannolikheten att det är blå? Två blå. Det finns två stycken av nio. Det. En gul eller blå. En gul. Eller blå. Det menar de att ni ska titta på gul och blå. Hur många stycken är det? Det är åtta av nio. Se. Inte är gul. Inte gul. Så inte gul. Vad är det? Gul är sex, så det måste vara tre. Nio delar. Eller en tredjedel.